Hallå, välkommen. Idag ska jag visa snabbt hur du kan aktivera ditt BankID ifall du är kund på SCB. Du säger på SCB att du är tvingad att ha en sån här digipass. Du kan inte göra det med ditt gamla BankID. Och en annan sak som du är tvingad till, det är faktiskt att göra det via datan. Du kommer inte kunna göra detta via mobilenhet till en annan mobilenhet via bankappen. Utan du kommer behöva ha en dator. Men förutsatt att vi har digipassen och datan, så sätter vi oss vid datan. Och då funkar det på följande sätt, att du går in på scb.se. Sen så trycker du på logga in, privat. Sen väljer du digipass uppe till höger. Sen så slår du in ditt personnummer. Sen så går du in på din digipass. Sen så trycker du på den röda knappen. Du slår in din kod. Du trycker på applikation 2, alltså du trycker på tvåan. Sen slår du in de första siffrorna på skärmen. Och sen slår du in de andra siffrorna på skärmen. Får du en kod och så slår du in den på datan. Trycker på logga in. Sen går du till mitt SCB uppe till höger. Sen trycker du på mobilt bank-ID och mobilt bank-ID på kort. Sen trycker du på beställ. Sen kommer du få ut en engångskod till din mobil. Genom att trycka på beställ engångskod. Tar du den engångskoden från mobilen och skriver in den. Trycker på nästa. Då har vi fått in den här beställningen utav det mobila bank-ID:t. Sen så går du ner till rutan nere till vänster. Signeringskod. Applikations 3. Då trycker du igen på den röda knappen på din dosa. Du slår in din kod. Trycker på trean. Sen trycker du på den första utav de här siffrorna den säger åt dig att trycka på. Vilket är 14. Sen efter det, när du har tryckt på den här första utav de siffrorna, så slår du in de siffrorna när kommatecknet är där. Så håller du ner den röda pilen istället. Sen slår du ner den andra koden. Och gör samma sak igen, att du håller ner den röda. Och då får du en kod där. Då slår du in den koden. Och trycker på signera. Då har vi kommit in på nästa sida, där trycker du på aktivera bank-ID:t. Och sen så tar du upp den enheten där du vill ha ditt bank-ID. Jag i mitt fall tar upp min lilla surfplatta här som jag aktiverar bank-ID:t i. Det funkar på samma sätt i alla enheter oavsett om det är Android, iPhone eller vad det nu än må vara. Det du gör i alla fall är att du går in på din mobila enhet. Du går in på appen bank-ID som du har laddat ner. Sen så trycker du på hämta bank-ID. Och då automatiskt kommer den fråga dig ifall den vill öppna kameran. Vilket du tillåter den mobila enheten att göra. Sen så går du över din skärm. Och bara skannar QR-koden. Och sen så får du välja kod. Och sen har du skapat ditt bank-ID på SCB med en digipass. Det var allt för den här lilla visningen. Om du är ny här på kanalen så gör jag mest vloggar.
Twitter och andra såna här tutorials, lite reviews och sådär. Så vill du kolla på det så hoppa gärna in och kolla på det. Annars får du ha en grym dag och lycka till med det du håller på med.